Jag heter Sonny och jag är 24 år gammal. Och det hela började faktiskt med att jag mötte farsan för första gången på 5 år. Ska du inte komma hem till mig runt julafton, va? Jag dricker inte en droppe nu för tiden. Jag röker bara lite banan då och då. Jag orkar inte ha dig mer i mitt liv. På julafton fick jag det här träracket av honom. Så han övertalade mig att vi skulle spela en sista match. Vill du ha en riktig cig? Nej, tack. Ska du verkligen dricka på det sättet som du gör? Nej, för fan! Sonny, du brukade ha en fantastisk forehand. Men jag ser inte den mer. Alltså, jag minns hur du brukade spela mot mig. Du slog varenda jävla boll så hårt du kunde. Men det byggde din karaktär! Är du beredd? Aj, aj, aj! Det är inte bollen som är. Det är helt slut med mig. Leverna, lungorna, allting. Allt är den där alkoholens fel.